Sjöng du? Ja. Hörde du mina låtar? Alltså? Ja, det vet ju. Bra. Vi kan ha efterfest hos mig sen så kan vi köra mer. Jag låter på en gräns. Får jag komma? Ja. Det snackas ju väldigt mycket om Sunnan och i dessa dagar. Sunnan och Sjöbundet. Jag har till och med hört att en invillig trubadur har skrivit någon nidvisa om det här. Men det glömmer vi idag. Idag ska vi glömma, eller hur? Och jag trivs nog allra bäst i en annan sorts bod. En bod som i och för sig utseendemässigt kanske påminner lite om sjöboden. Så här är det. Jag älskar gamla utedaster, känner jag mig hemma. De borde finnas överallt om jag finge bestämma. Att sitta där på fjölen, det kallar jag kultur. Det skänker ro och lisa till en öde trubbadur. Det skänker ro och lisa till en öde trubbadur. Solo! Applåder där. Jag älskar dessa utedass där våra gamla fäder har tvingats sitta i sin nöd i alla sorters väder. De satt där bakom dörren med litet hjärta på och kände trycket lätta, tänk vad nöjda de var då. Och kände trycket lätta, tänk vad nöjda de var då. Vi körde. En gång till. Jag älskar gamla utedass, i varje fall våren. När marken lyser blåsipsblå, göken var i snåren. Då satt man där och läser bland kungliga porträtt. Och läser veckotidning ifrån hösten 21. Och läser veckotidning ifrån hösten 20. Nej, vi tar inte. Alla utedassbor vid en välbevara. Vi som vill minnas tid som flytt en liten tapperskara. Vi samlas där vid dasset i fridfull harmoni och sjunger hyllningssången till en välkänd melodi. Och sjunger hyllningssången till en välkänd melodi. Vänta, vi gör nu.